från norr. Soja, japansk soja, norsk soja, finlandssoja. Jag sitter här och väntar på min färdtjänsttaxi. Jag har varit på vårdcentralen och röntgat min ärme. För jag ramlade när jag skulle beskära mina fruktträd. Men jag känner mig liksom inte som vanligt. Jag stoppade in en snus häromdagen. Den är borta nu. Ser ni snusen? Exakt, sa ni, den är borta. Tja! Ska du hänga med på krogen? Jag har snarare 2 för 1, så du går gratis. Eller om det blir jag som går gratis. Någon av oss går gratis i alla fall, så kan du hänga med! Tjejer på den här konserten. Jag ångrar inte för en sekund att jag gick hit. Hallå!
Oj, den här var ju lite cool. Kolla! Hej, jag är lite för blyg för att vara med på TV. Varför ska alla alltid med mig på TV? Eller för det som bedårande vacker och skiftar i alla möjliga färger som en våräng mitt i vintern? Jag är guldfisken bär. Min matte är full på semester. Utan att släppa ner ett veckofogar. Jag kommer att svälta ihjäl. Kanalen TV-kräxet. Kan ni kräxa till det kräxiga kräxikraxikraxikraxikraxikraxikraxikraxikraxandet? Då ska jag kräxikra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 x
så trevligt, ett krax!